Hallå ni! Ska vi se ifall ni hör mig. Oj. Slå andra skydd här. Idag, jag började igår. Det är lördag idag. Spelar jag in med telefonen idag också. Men jag hade väl inte tänkt att spela in någonting. Det är därför jag inte hade kameran med mig här. Det är så mycket att göra, vet ni, så att som ni ser här, jag lägger 2 6 meter strängar bredvid varandra. Jag kör med bakkrossen på yttervarvet där först. Sen vänder jag ekipaget och kör med frontkrossen emot den andra strängen och slänger in, och så gör jag likadant på nästa rundslag. Och så gör jag ju här nu också. Nu kommer jag köra med bakkrossen i ytterkant där. Det blir en himla massa räfsande här. Här ser man ju i alla fall lite strängar. Kanalotten ser man strängar på, sanden. Den lilla sanden är riktigt tung. Men lucern så här, den måste av. Och kommer nu regn sen så kan det sätta igång och växa till en bra tredje sjö. Vi får ju inga bra andra sjö i alla fall, så mycket kan jag ju säga. Jag pratade där om majsen tidigare. Och jag sa att vi hade bitar som var sämre och bitar som var bättre. Flacket på andra sidan kanalen här, helt okej. Den ser ut som den här stora flabben vi har här framför oss, som jag ska visa er alldeles strax. Det var där vi var och gick för ett par videor sedan. Jag länkade den här uppe. Det hade gått ut sig fläckar. De är ju fortfarande borta, så det går ju inte att rädda. Men flacket där, det ser ut ungefär som här inne. Och här är han väl i alla fall 2,5 meter eller något sånt där. Inte precis här under trädet då. Men om vi säger... nu har jag kameran i höjd med min panna. Så då kan ju ni föreställa er hur hög den är här, ifall jag ställer mig här. Den är rätt så skapligt bra. Ska vi se. Men det är bara en kolv här. Det är lite tråkigt. Det är ju som sagt var kolvarna man vill åt. Det andra är ju bara bukfylla. Svårt att säga. Så det finns ju goda chanser till att det blir lite majs i alla fall. Andra skörden, som sagt, det här är bara för att det måste ner. Det är inget annat, det måste ner helt enkelt. Jag vet inte om man kan se flacket igenom här. Nej, det kan man inte. Man ser lite majs där på andra sidan där, men det är en gammal övergång här, men den är ju inte tillordnad. Nej, så här blir det en himla massa räfsning. Det får jag göra imorgon. Så får pappa slå. För det har han bestämt här, att han ska slå och jag ska räfsa. Så visst, han har nog mycket skönare i den där i 585. Fast det är ju bättre AC i 585, för det är ju bara öppna rutorna. Den där, det måste fixas till. Hallå på er. Jaha. Jag sitter här och redigerar den här videon och tydligen så bra ut videon utan att jag märkte det där. Men som sagt, det blev som det blev. Jag slog ju färdigt den där biten av det och sen åkte hem och plockade hem korna. Och åt kräftor på kvällen. Så blir det som sagt var räfsa imorgon. Tänkte jag hoppa in och prata lite efteråt här så inte videon bara slutar sådär. Fick lite problem där motorn där till mattan hade börjat vibrera loss lite där. Jag hade väl inte dragit åt de bultarna ordentligt, men nu är de åtdragna ordentligt där. Så det var ju tur att den inte han trillade bort eller någonting. Så är det. Nej, jag tänkte bara hoppa in här och så att den avslutas lite ordentligt, videon, och säga till er att prenumerera, klicka ringklocka,
gilla videon och skicka gärna en kommentar ifall ni undrar någonting eller bara någonting så. Så var det allting för idag. Ses vi nästa gång, hörni. Hej!